Ja, nästa gäst här på morgonkvisten är varmt välkommen Jonas Gardell. Ah, ska jag sluta älska mig? J-O-N-A-S allihopa. Jonas. Jonas Gardell, va? Det går ju så bra för dig nu. Det är utsålt överallt, böcker som säljer som smör. Torka aldrig tårar, va? Du har ju fått varje pris som går att få. Nej. Jag har inte blivit utsett till årets häst. Jag har inte fått Bragdmedaljen eller Guldpucken eller Alfred Nobels fredspris. Nej, men det är ju väldigt mycket Gardell nu. Det är ju din egen föreställning på Maxim. Livet är en slager har ju snart premiär. Va? Alltså, du syns ju överallt. Nej. Jag ska säga dig att jag syns snart knappt ens hemma. Nej, för att bara sjuka människor försöker mura in mig. Ja, du har ju ventilerat din ilska över ett sjukhusbygge. Ersta sjukhus. Ja. Och om jag har förstått det rätt så kan det kanske eventuellt kan komma att skymma din utsikt. Nej, jag är inte arg för att jag inte kommer kunna se ut. Jag är förbannad för att de inte kommer att kunna se in på mig. Jonas Gardell, för att det står ett stort jävla sjukhus i vägen. Ja, du tänker så, ja. Jag tänker så, för jag finns för dem som är utanför. Ja, men det där med utanförskap, det är väl ändå ett tag sedan nu, va? Nej. Jag är en av Sveriges, kanske världens bäst mobbade, som finns i hela Sverige. Nej, du är en rosad och prisbelönt stjärna. Nej. De hatar mig. De skrattar åt mig. Ja, men det är ju för att du är komiker. Ja, men de skriker åt mig. Bravo, skriker de. Ja, men de kastar saker på mig. Blommor kallas det. Ja, de är snälla. Jag ska säga dig att jag har själv blivit tvungen att ställa mig utanför. Så här ställde jag mig utanför. Mm. Det kanske inte är så mycket utanförskap av det där, kanske. Nej, för det är så här långt utanför jag har ställt mig. Mm. Men du syns ju fortfarande. Om jag ställer mig så här långt utanför. Mm. Men skuggan syns fortfarande och konturerna. Men jag ställer mig så här. Nej, lite till får du nog. Nu då. Ja, där försvann Jonas Gardell faktiskt. Men var inte oroliga, han är snart tillbaka. På ännu en scen, ännu liten, närmare dig.